found the equipment is ready, and we've crippled their supplies. Mrs. Rackman has written our check and given us the green light. We're good. This. If they know anything, if they're typ 100 försök, äntligen kommit in på gitarrnäget. Efter typ 100 försök har äntligen kommit in på gitarrnäget. Igår gick det inte alls på hela dagen. Nästan. Hela dagen. Ni såg lite gameplay, men så skulle jag in igen. Så gör andra saker. Loggade ut och skulle göra andra saker igår. Samma sak igen. Igår kom jag inte in alls. Bara saving fail och unable to connect och Rockstar Game Service och bugs. Solo session. Jag lyckas komma in i solo session. Det funkar ingen VIP. Så det är svara saving fail igen. Jag har glömt veckans hälsningar i flera veckor. Fan så gör jag det. Sakens. Måste göra veckans hälsningar. Det har jag glömt flera veckor nu. Veckans hälsningar. Hej till dig och dig. Vad fan är det som borta också? Smart. Veckans hälsningar. Jag har glömt veckans hälsningar på flera veckor nu. Hej, den personen har fått in sin hälsning. Hej,
satan. Äntligen är jag inne på GTA Online. Solo session. Funkar inte med. Thank you. Christ almighty. I borrow this. Like a meal. Måste åka och spinna hela tiden. Det här är solo session. Vi kan flytta mig så bra för det. Jag måste nog stå upp här utav det. Som jag sa igår. Igår. Armor box field mission. Så jag har fått trade price. Plus Twitch Prime price discount. Vad ska jag ta funkar då? Public section. Starta upp där. Spela med kompisar. Sorry! Motorcykeln är borta sen. Motorcykeln är borta sen. Kommer tillbaka. Pitt, din akibill. Luxury valet and concierge services are available to VIP members. Indulge. Libya. Beat me there. What's her name, Bina? What's her name, Bina? Osiris. Oh, beat me, Evans. And I think it's $1. Also swinging this one. Pulling it. Beat it.
Vi har också swingers. Den veckan, men då har vi bytt bil igen. Nu är det sailing för igen. Men köpte jag den här? Nu kan jag köpa den här. Smart. Okej. Så fina. Kärleksmask. Last ride before she's a bride. Get her while she's hot, boy. Taylor, stop it. So embarrassing. Just wait till you see the next dare card. Oh god, you are relentless. Okay, time for another dare. You have to be five. I heard you did that in the dungeon crawler. Did? I'll ship on that top. Nice. You're off, babe. Fan, no. Come on, like. I'll ship on that top, Nissan. Trick, I'm gonna come over here. Slightly. Be there. Nu rockstar på mig. Fram motorcykeln borta. Fick som fick bil.
stuff. Stoppa den bilen. Varför sönder rutan för bra? Klantar sig. Tryck på den. What's wrong with her now? Sönder rutan också. Smart. Kolla nu.
elbil, elbil. Nej, vänta längre. Wow! Satan. Nu då. Graphite. Färg. Folkskrivningarna. Du kan double cash på. Double cash på Simeon. Musik. Köra 150. Pitt. Gillar du här? Här spelet alltid kraschar runt. Så nu levererar bilen till Simon. Blue screen. Hur tar man bilen? Ja, klart. Köpa den här. Köpa den då? Kör den då. Fick du ha? Ja! Jag tror att vi tutar med den. Ska inte hitta de andra bilarna. Man kan inte välja den här. Välja den turen där. Måste jag göra en public session nu. Fixa min nightclub. Tre. Mod här. Gjorde mod. Det är en sån där.
Join friends. Alla andra kommer in på GTA, men inte jag. Så vart det hela tiden. Igår var det helt omöjligt att komma in på GTA. Jag lyckades till sist. Sen loggade jag ut igen och så skulle jag göra lite mer. Du duschade och sånt där. Andra grejer och så. Det gick inte komma in. Det var omöjligt att komma in på GTA. Det verkar funka. Funkar det? Det är error i ordning, säger jag. Error, pitt. Så det blir, hit kom jag sist. Igår, så jag fastnade. Så hände inget mer. Ladda till 20 minuter. Vad sa man här igen? Och så här igen, bara loading. Så händer inget mer. Varför? Så här. Stäng av GTA-appen och gå in igen. Som egentligen ska jag ladda. Vad ska jag göra? Det funkar. Så är det! Det skulle funka. Jag är så trött på det här. Visst är det. Så blir jag fucked up. Coca-Cola energy. Vad sa jag? Jag stänger av GTA. Jag går inte här. Jag är så trött på fanskap.